var det torsdag igen och det är dags att vi välkomna en hjälte som heter Lasse! Varm applåd! Hej kära Lasse! Välkommen! Tack så mycket! Underbart! Varsågod du sitter, varsågod! Fantastiskt! Ja! Hjärtligt välkommen! Tack! Tack för att du finns och du verkligen bidrar med en underbart och bättre samhälle här och i Afrika. Härligt! Wow. Kan du berätta till oss din resa från Göteborg till Stockholm och i Huddinge kommun? Jag är göteborgare. Jag är född i Göteborg och uppvuxen i Göteborg. Och har bott i Stockholm nu i närmare 20 år. Jag är reklammänniska i botten. Har jobbat med reklam och jobbat med mycket inom bild, inom reklam. Med stora och små saker, det har jag hållit på med. Hade en familj i Göteborg, tre vuxna barn numera och ett bra liv helt enkelt. 1998 så lämnade jag Göteborg för att hamna i Stockholm. Sökte efter en lägenhet. Ringde första bästa bostadsbolag, det råkade heta Huge. Och fick en lägenhet direkt. Fick en lägenhet direkt av Huge i Skogås. Då hamnade jag i Skogås. Därför blev det Huddinge. Därför blev det Huddinge. Fantastiskt. Träffade ju en kvinna här i Stockholm. Vi är numera gifta, har tre barn också. Så resan från Göteborg, det gick fort. Det gick fort. Men det var roliga år i Göteborg också. Det har varit mycket med roliga företag, marknadsfrågor och den typen av saker. Tävlingsdans. Jag har barn i vuxna biten som har på med tävlingsdans på hög nivå. Fantastiskt. Så att det är... Lika engagerad som pappa. Ja, men så är det ju. Så är det. Absolut. Och då kan du berätta lite mer av din engagemang och din satsning i Stockholm. 99 så fick jag en fråga ifrån Blåbandet. Min nuvarande fru, hon var medlem i Blåbandet och Blåbandet är en nykterhetsorganisation. Vi jobbar mycket med att få ungdomar att inte börja bruka alkohol och andra droger. Och det har jag haft ett engagemang med sen jag kom till Stockholm och träffade henne. Innan det hade jag inget sånt engagemang, så det kom då. Och jag fick en förfrågan om jag ville bli ordförande i en blåbandsförening. Vilket då hette Södertälje blåbandsförening. Idag heter det Södertörns blåbandsförening. Och jag tackade ja till det. Och blev ordförande i Södertälje blåbandsförening. Det var då en ganska gammal förening. Föreningen är väldigt gammal. Den startade 1900. Så den är över 100 år gammal. Men det var också gamla medlemmar. Jag brukar skämtsamt säga det att när jag kom in som medlem i Södertälje blåbandsförening, då sjönk medelåldern till under 80 år. Det säger lite grann om hur föreningen såg ut. Vi hade och har ett hus mitt i Södertälje där vi hade egentligen bara möteslokal. Men det var nästan inga som möttes där. Vi hade anonyma alkoholister där. De hade det som en samlingslokal. Och sen var det inte mycket mer än så. Så uppdraget jag hade, det var att sälja huset. Men istället för att sälja huset så lånade vi pengar med huset som ligger mitt vid Tomtits i Södertälje. Så istället för att sälja huset så gjorde vi om det till det som vi då döpte till Barnens hus. Wow. Och 2004 öppnade vi dörrarna till Barnens hus. Oh. Som är en social verksamhet. Där vi då gav en plats för nya föräldrar. Det var första gångs föräldrar det handlade om. En plats att kunna mötas på och träffa andra. Det var också en plats där föräldrar som hade haft skilsmässa, som hade barn varannan vecka eller helgbarn kanske, att papporna kunde komma på helgen till oss, träffa andra pappor, kunna fika och barnen kunde leka och sådär i den här öppna förskolan som det egentligen var. Så det började vi med. Och höll på med den verksamheten där nere. Då har jag fortfarande att du är verkligen en ängel. Ja, precis. Och resan fortsätter. Ja, resan fortsätter där. Ja. För att sen jag kom till Stockholm, vilket jag var lite oförberedd på, så blev det väldigt mycket av Blåbandet. Ja. Det blev ett heltidsengagemang
Så folk frågar egentligen hur jag hinner med allting. Men Blå Bandet och den verksamheten har ju blivit en livsstil. Vi lever i det här. Därför så räknar man ju aldrig timmar. Arbetstiden börjar inte klockan 8 eller 9 på morgonen, utan den börjar när vi vaknar. Och den slutar inte klockan 5 på eftermiddagen, den slutar när vi somnar. Så vi lever vårt arbete, kan man säga. Så det är en livsstil. Fantastiskt, helt otroligt. Ja. Och då ska vi börja vi få själva den här nykterhetsrörelsen historia. Ja. Och sen då kan jag be dig att berätta om den historien först. Mm. Och sen vi går vidare, vi kopplar till Blå Bandet och kopplar vi vidare med er satsning och engagemang. Ja. Så då lämnar jag ordet till dig. Varsågod, att alla kan förstå. Nykterhetsrörelsen i Sverige och i världen, ja, det startade i slutet på 1800-talet. Mm. Man började jobba med alkoholfrågorna i Sverige i första delen av 1800-talet. Ja. Då började en del präster och sådär. För det som höll på att hända i Sverige, det var att man söp helt enkelt ihjäl sig. Det var ofta män som söp. Huvudsakligen har det varit män som söp, och då drack man ju sprit. Man fick ju till och med betalt på vissa jobb i sprit. Det var ju så det var. Och det höll på att gå åt skogen. Det går inte att hålla ihop en familj eller sköta ett jobb om man super. Och då började det här att hända saker. Så i slutet på 1800-talet så föddes ju nykterhetsorganisationerna. Blå Bandet och IOGT, NTO och de här olika startade på den senare delen av 1800-talet. För att sen i början på 1900-talet blomma ut och bli väldigt, väldigt stort. Vi har ju haft en folkomröstning i Sverige om totalförbud. Det var ju väldigt nära att vi fick ett totalt alkoholförbud i Sverige. Det blev inte så, men det var väldigt nära. Jag tror det var med röstsiffrorna 51-49, så det var väldigt nära. Så då växte det här, och framförallt har det varit kvinnor som har drivit det här. För det är kvinnorna som har fått sopat upp efter och sköt om familjer och allting. Så det var ju egentligen en kvinnofråga väldigt, väldigt mycket. Har påverkat det här livsstilen, ja, ska förändra sig. Ja. Mm. För det var ju kvinnorna som fick ta hand om familjerna, ja, när gubbarna söp. Ja. Det var ju så det var. Sen har detta gått upp väldigt, väldigt mycket, så nykterhetsrörelsen har varit enormt stor. Ja. I första hälften av 1900-talet var det fruktansvärt stort. Vi hade 1 500 blåbandsföreningar i Sverige på 30-talet, 30-40-talet. 1 500 hade nästan 200 000 medlemmar. Mot idag, då är det 5 000 medlemmar. Mm. Och det är 60 föreningar istället. Så att det har gått upp väldigt, väldigt mycket. Men det har också gått ner väldigt mycket. För alkoholbiten i Sverige har ju fått en mer större acceptans idag. Mot hur det var tidigare. Vi har tagit till oss sydeuropeiska och brittiska kulturer inom alkohol. Den svenska eller nordiska sättet att dricka har ju varit att man super skallen av sig på fredag och lördag. De som ville dricka mycket, man till och med pratade om lille lördag, vilket var ju onsdag. Mm. Det var ett tillfälle också att supa till. Mm. Så att vi har ju hållit på med det väldigt mycket. Vi kallar det för skandinaviskt sätt att dricka. Man dricker mycket och blir full. I England och den brittiska biten, där går man ju på puben. Efter jobbet så går man till puben och så dricker man ett eller ett par glas öl. Och så träffas man, men man dricker öl hela tiden. Mm. Men sen var det bra med det. Och så har vi medelhavsbiten då, Italien och Frankrike och Spanien, där man dricker vin. Där var ju vin en vardagsdryck, kan man säga. Mm. Det som har hänt de senaste 25-30 åren i Sverige, det är att vi har tagit till oss den brittiska biten. Så idag går man ju och dricker ett par öl. Det har varit så mer. Det håller på att ändra sig. Vi drack öl efter. Men vi dricker också vin till vardagen. Och vi super fortfarande på fredagskvällen. Så idag har vi tagit till oss alltihopa. Det här har ju blivit en utveckling som då skapat mycket problem, såklart. Mm. Och de här broschyrerna som vi har, precis, här pratar ju lite grann om den resan som vi har gjort i alkohol. Och den har inte alltid varit bra. Idag skulle jag vilja påstå att nykterhetsrörelsen och förnuftet har ju ändå ändrat på ganska mycket. Så idag har vi ju en lägre alkoholkonsumtion än någonsin bland ungdomar.
Det är inte så att den har ersatts av någonting annat, utan vi har generellt en lägre, och ingen kan egentligen riktigt svara på varför det har blivit så. Mm. Jag och vi tror ju rätt mycket på att det är en kombination av flera faktorer. Både det arbetet som vi gör och när vi träffar föräldrar ute i skolor. Jag har ju föreläst mycket om det här sedan 2006. Pratat alkohol och den nya tiden som sker med föräldrar till mellanstadiebarn. Både det medvetandet hos vuxengenerationen har ju påverkat det här självklart. Men också hälsotrender och sånt. Det är viktigare då att sköta om sin kropp. Det är viktigare att leva och äta på ett hälsosammare vis. Och alkohol inser alla att det är inte heller, vi kan säga mycket om alkohol, men man blir inte frisk av att dricka alkohol. Nej. Så att det är antagligen en kombination av många saker. Där jag tror att nykterhetsrörelsen har haft en viktig roll också. Ja, det är fantastiskt. Apropå på er satsningen och den historia som tacksamma du berättar, så då går vi vidare till Blåbandet. Ja. Fantastiskt, ja. Du kan vara snäll och berätta. Vi är en gammal organisation, som jag sa. Och om jag bestämmer för att prata om våran förening. Ja, precis. Som ju bytte namn här om året till Södertörns blåbandsförening. Ja. Det är från Södertälje och hela Södertörn. Beroende på att vi slog ihop Södertälje blåbandsförening, där jag var ordförande, ja, med Västerhaninge blåbandsförening. Som var en gammal förening den också. Hade nästan ingen verksamhet. Har varit jättestor, men hade nästan ingen verksamhet. Så ja, vi slog ihop det till en, och nu heter det Södertörn. Fantastiskt, då blir det mer effektiv, ja, och givande. Så. Och framförallt en styrelse. Ja, det är svårt att få ihop folk till styrelsen. Ja. Så att det gör vi då. När året blev 2010 så lämnade jag mitt gamla arbete som jag haft här i Stockholm. Jag jobbade alltså inte med Blåbandet från början, utan 2010. Då lämnade jag mitt gamla jobb och började starta en verksamhet som heter Blåeld. Inom ramen för Södertörns blåbandsförening. Och det var ett arbetsmarknadsprojekt. Startade i Södertälje. Ja. I det här Barnens hus som jag då sa. Där startade vi den verksamheten. Och att hjälpa långtidsarbetslösa. Mm. Att komma tillbaka till arbete. 2009 hade vi lite praktikanter och sånt i Södertälje. 2010 började det som kallades för fas 3. Vi blev en fas 3-aktör. Och det gick jättebra. Vi gjorde bra ifrån oss. Folk mådde bra. Vi mådde bra. Vi träffade fantastiska människor, men de hade inget arbete. En och annan kom i jobb, men framförallt folk mådde bra. För arbetslöshet lärde jag mig väldigt fort. Skapar ohälsa. Den som är arbetslös och vill jobba blir sjuk av att inte ha ett jobb. Och påverkar deras självförtroende också. Allting påverkas. Och när man råkar ut för ett utanförskap, som att vara arbetslös, det är ett utanförskap. Då blir man sjuk. Självförtroendet sjunker, uppgivenheten blir större och större. Viljan att skapa en förändring minskas. Vi har ju mätt det här till och med. Och när man upplever det att jag kan inte påverka min situation, jag mår dåligt, då får man en knut i magen. Och den knuten är väldigt farlig, för den går över och blir sjukdom, psykisk ohälsa eller vad vi nu vill. Ja. Att då komma in i, som det då var, fas 3 hos oss, löste upp den här knuten. Mm. Folk kände det, att man kom in i ett sammanhang, ett positivt sammanhang. Det var en meningsfullhet i det vi gjorde, och man började jobba igen. Det gjorde att den här hårda knuten, som sagt var, som är psykiskt nedbrytande, den löstes upp och så mådde folk bra. Mm. Det var egentligen det som var starten på Blåeld. Det flesta som jag fick feedback att de tyckte att Blåbandet hade räddat deras liv, vardagsliv. Mm. Och du är en fantastisk person, och du är som en ängel som har kommit och öppnat den här möjligheten, att ge möjligheten utan att de känner att de har ingen värde. Mm. Och det är så fantastiskt. Mm. Och då undrar jag, är det en sysselsättningsplats? Hur det ser ut, och det är jättefint, man ser på
Det är själva första bladet. Jag tycker bilden på baksidan på det här är nästan ännu roligare. Ja visst, ja, absolut. Vi ska prata. Jag vet inte om den syns, men det här visar ändå på... Ja. Det finns ju föreläsare som åker runt och pratar om att det handlar om att få glädje i livet. Och jag tror att nyckeln till välmående är... Om man mår bra och känner glädje. Känner sig uppskattad och sådär. Vi pratar ju mycket i blåbandet om allas lika värde. Vi pratar i samhället om allas lika värde. Och det stämmer ju på ett mänskligt plan. Men när vi börjar prata om arbetsmarknad så har inte alla lika värde. Och det är väldigt viktigt att man tänker på det. Att beroende på vad vi har för förtecken så har vi alla ett lika värde. Men vi bedöms olika utifrån vem vi är. Och då tänker jag på arbetsmarknaden. Och det är förskräckligt för väldigt, väldigt många. Jag har mött så många människor som mår så dåligt. Ekonomin rasar ihop på grund av arbetslöshet. Man får stöd, kanske försörjningsstöd från SOS. Att gå upp på ett socialkontor är för många... väldigt förnedrande. Yeah. För många är det känslomässigt väldigt förnedrande. Att hamna på arbetsförmedlingen och komma in där. Man kan ju inte precis påstå att det finns mycket gott att säga med arbetsförmedlingen. Men det är ingen kärleksfull myndighet. Och det är inte socialförvaltningen heller. Mm. Utan det är ganska hårt och tufft. Och det är klart att det påverkar alla människor. För man hamnar i ett läge... där man är beroende av andra. Mm. Och då är det viktigt att man som motvikt till det här får bygga upp vara i någonting där man får känna av den här glädjen. Och det är egentligen nyckeln till allting. Det finns ju till och med organisationer. Vi har ju Clowner utan gränser som åker ut i flyktingläger ute i världen och träffar barn som lever i en fruktansvärd misär. Och kriget och det är helikoptrar och det skjuter runt omkring dem. Men så kommer det clowner dit och sprider lite glädje. Och plötsligt så klarar barnen av denna fruktan där nu. Bara för att de får uppleva glädje. Så glädje är nyckeln egentligen till alltihopa. Det tror jag. Fantastiskt. Vad vi än gör, kan vi få folk att må bra och skratta. Då kommer de också bli friskare. Ja, visst. Men sysslolöshet som arbetslöshet innebär... är nedbrytande. Det är väldigt nedbrytande. Det finns ingen som mår bra av att hamna i arbetslöshet. Apropå den som du berättar, det var dagens ämne att ett tryggt samhälle fritt från alkohol och andra droger. Mm. Där alla människor har lika värde. Mm. Ja, så kan du berätta lite om dagens ämne. Det är så. Nej, men så är det ju. Droger, alkohol och vi säger droger och för oss i nykterhetsrörelsen är ju alkohol en drog. Ja. Bland andra. Det är en farlig drog, den är förrädisk och sådär. Liksom alla narkotiska preparat och andra mediciner och allting sånt. Det är en väldigt farlig drog. Men den är tillåten. Den är ju tillåten. Vi skulle ju önska att vi slapp ifrån detta. Nu är det väldigt svårt att prata alkohol och säga att vi skulle vilja förbjuda alkohol. För det kommer inte att gå. Och man har ju provat det här förut. Det fungerar aldrig. För människor vill dricka alkohol. Jag har aldrig hört någon som vill dricka alkohol för att bli sjuk eller bli alkohol. Jag har aldrig hört någon. Men folk vill dricka alkohol. Man vill dricka ett glas champagne när mannen eller frugan fyller 50 år när man är på bröllop eller någonting sånt där. Man vill dricka kanske lite vin till maten och man kanske vill dricka en öl någon gång och sådär. Eller till och med dricka en gin och tonic. Och det är väl okej, för det skapar inga problem. Det som skapar problem det är ju när det här går över styr och man inte kan styra över det. Och på så vis så måste vi få folk att börja reflektera över sitt alkoholbruk. Dricker man för mycket så måste man ta tag i det där. Det är ingen som dör av ett glas vin om man inte sätter sig bakom ratten i bilen och kör. Yeah. Men vi tycker också det att det är inte okej. Okay. Lika lite som det är okej okay att dricka alkohol när man ska köra bil så tycker vi att det är lika lite okej okay att dricka alkohol när man tar hand om sina barn. Yeah. För det finns en koppling där. Det finns ett skäl till att vi inte dricker alkohol när vi kör bil.
Det handlar om reaktionsförmåga, det handlar om hur vi uppfattar situationer och sådär. Exakt. Detta borde vi föra över också när det gäller barn. Exakt. Så därför så jobbar vi mycket med att få vuxna människor. Som jag säger, vi har en verksamhet med unga föräldrar, ja, den i Södertälje till exempel, där vi försöker få dem att förstå att när ni håller på med era barn, då ska ni inte dricka alkohol. För det är ingen bra kombination. Så ska alkohol vara i hemma som barnen kan nå? Ja, dels det. Men framförallt om det händer någonting. Om man har en 16-årig dotter eller son som är på fest en kväll. Och så händer någonting på festen och så ringer de hem. Pappa, det har hänt någonting. Kan du komma och hämta oss? Nej, jag kan inte komma nu för jag har druckit. Precis. Att man tänker till lite grann på att vara beredd på att ställa upp för sina barn, då är alkohol ingen bra kombination. Därför vill vi ju framförallt att bland barn och unga, det är nolltolerans. De ska inte hålla på med alkohol, de ska inte hålla på med hash, de ska inte röka på det. Det är fullkomligt livsfarligt för barn och unga. Det är det för vuxna också, men nu är det tillåtet att dricka alkohol. Då vill vi att man reflekterar över det. Är det lämpligt eller inte lämpligt? Nu har man börjat tänka. Så innan man tar det här glaset vin, är det okej att jag tar det här glaset nu? Eller inte? Ni vill förebygga med er satsning. Precis. Förebygga att ska tänka till innan att man ska göra det. Tack för att du finns, kära Lasse. Tack för att du är ängel för så många. Det är massor positiva ord och feedback. Så folk som skickar dig bara för att du finns. Tack. Jag vill varma från dig, kära Lasse, och vi ser fram emot nya utmaningar!